Hallå där. Ja, det är väl ingen hemlighet att det är männen som utvecklar bilarna och därför ser de ut som de gör och har de funktioner som de har idag. Det här är fel, tyckte man på Volvo och tillsatte en kvinnlig grupp som var med och utvecklade den här Volvo-modellen vi ska titta på nu. För det ska inte bara handla om design, det är minst lika viktigt att det handlar om funktion, tyckte man på Volvo. Ja, det här programmet är alltså från 1991. Det är en klassiker. Vi besöker Japan och tittar på nyheterna därifrån. Och Christer Glenning är inte helt övertygad om att Hyundai ska lyckas i Sverige. Vi får se vad han säger i det här testet. Och vi ska också besöka en samlare av Ford Edsel. En bil med ett rejält skamfilat rykte men som med åren har stigit i graderna och nästan kan jämföras med Cadillac. Nu kör vi! Välkomna till Falustudion och en halvtimme om trafik. En tredjedel av verkstadskunderna betalar reparationer som är kostnadsfria. Det är när det handlar om bilar med katalysatorrening. Sådana bilar har nämligen en garanti att reparation och efterkontroll ska vara utan kostnad för ägaren. Det är en garanti som få känner till trots att den står inskriven i instruktionsböckerna. Och många betalar istället tusentals kronor helt i onödan. Garantin, ja, den gäller i 5 år eller 8000 mil. Bilar vars katalysatorrening underkänns för den årliga besiktningen ska inte bara repareras utan kostnad för ägaren. Verkstaden ska också svara för avgiften när bilen efterkontrolleras på Svensk Bilprovning. Så ska vi återvända till vår serie Japan-reportage. Vi har ju tidigare berättat om bilnyheterna vid motormässan i Tokyo. Men vi besökte också en del av mässan som låg lite i skymundan, fast vi tycker att den borde lyftas fram i rampljuset. Det handlar om både trender och, ska vi säga, tokerier. Ibland kan det vara svårt att se skillnaden. Räddningsfordon behöver inte vara så trista, det tycker Mitsubishi och presenterar ett förslag för livräddning. Snabbgående vattenskoter ingår liksom fyrhjulsdrivna specialdesignade terrängfordon. Och badvakten finns i en plattform på taket. Vattenskoten, den lossas och lastas på bara några sekunder. Kanske är det här drömmen för skidlandslaget. En skidservicebuss med all tänkbar utrustning. Naturligtvis så ingår en modern vallningsbänk och dessutom eluppvärmning av slalompjäxorna. Servicebussen är byggd på en Hino med permanent fyrhjulsdrift och kanske behövs den för att komma till Arberville i tid. Fjällräddning har man också lösningar på. Den här läkarbussen för större olyckor, ja, den är i praktiken både akutmottagning och operationssal med sjukhusets alla resurser på plats. Ja, med ökad fritid så stegras också behovet av robusta bilar, så resonerar de flesta japanska tillverkare. Toyota, de valde att kapa och höja taket och vips så fick man plats med tävlingscyklar och bagage. Med elhydraulik så slipper man tunga lyft och för kranen som klarar 300 kilo så väger dykutrustningen lätt. Ja, visst står det Datsun, men det är en Nissan Kinkab V6 med skärmbreddare, fotsteg och tvåtons metallic lack. Det här, det är den egentliga finessen. Bakrutan fälls upp och en tygtopp bildar tak över flaket. Allt sker elektriskt från förarplatsen. Det är en lösning som ger ökad flexibilitet. Flextop kallar Nissan sitt koncept som i första hand är avsett för USA. Det här är också en flexibel lösning. Den gör det möjligt att använda också mindre lastbilar som husbilar och ändå få hyfsat med utrymme. Man behöver inte köpa sportbil för att köra öppet med cabriolet. Det tycker Daihatsu och kapade plåttaket till förmån för en eldriven tygtopp.
Färgsättning är viktig för att nå unga, köpstarka grupper. Och här har dessutom delar av fronten klätt sitt matchande tyg. Små praktiska plåtskåp ska få egen identitet med så enkla medel som lite färg och en annorlunda grill. Och med ny teknik så blir den här typen av transportfordon mer mångsidig, även om lastkapaciteten förstås är begränsad. Långtradare kan lossas på halva tiden med den här måsvingekonstruktionen där hela sidorna fälls upp. En containerlösning för kylvaror utan det ozonfientliga freonet. Olika temperatur i olika fack och varje container lossas för sig. Det förkortar hanteringstiden. Det här är en lösning som redan nästa år ska vara utbyggd i japanska städer. Säkerhet blir 90-talets verkliga konkurrensmedel, något som gynnar våra svenska Volvo och Scania. Båda har ju Asien som viktig marknad. Och då gäller det att synas naturligtvis också på den internationella bilsalongen i Tokyo. Svensk kvalitet, marknadsförd av japanska skönheter, det ska ge arbetstillfällen i Sverige. Ja, bilen tillhör ju av tradition männens värld. Men i takt med att de kvinnliga bilförarna blir allt fler så ställs helt nya krav. Volvo är en av flera tillverkare med en särskild arbetsgrupp som ska ta tillvara på kvinnliga synpunkter, och gruppen består förstås av kvinnor. Jag var ju med hos Kajsa Jansson när vi introducerade den här. Vi var några stycken som var ute och svårt att försälja och hjälpte till. Va? Och då var den här kommentaren ofta från kvinnor: kan man inte stänga motorhuven så man får se hur den ser ut? Men alltså, männen, kan man inte få öppna motorhuven så man får se hur motorn ser ut? Och frågan är vad man ser när man åker omkring, om man ser motorhuven eller man ser bilen. Det är viktigt sånt där faktiskt. Köper mannen bilen, ska säga, mer av fåfänga än en kvinna gör? Ja, man utsätter sig för en stor risk. Om man säger att det är som jag tror nog att en manlig köpare ser mer till kanske de här lite mer glittriga sakerna, hästkrafter och prestanda. Kvinnan kanske mer till form och färg och praktisk och funktionell design. Ja, uppenbarligen ser vi olika på bilar och hur de ska användas. Och att de ser ut som de gör och används som de gör, ja, det är männens förtjänst. Det här är en välbekant syn. En kvinna med liten bil och mycket last. Kvinnor ska ju ha små bilar. Så har det varit och så är det fortfarande. Men kanske ändå att det håller på att förändras. Gruppen kvinnliga bilförare är betydligt större och starkare idag än för 10-15 år sedan. Det är nästan 1 miljon fler kvinnor som har körkort idag jämfört med 1975. 4-5. 4-5. Jag har släppt Typografia och Hansen. Jag kör Drottninggatan nu. Kvinnor kör säkrare än män. Jo då, statistiskt är det konstaterat. Om vi bytte ut alla manliga bilförare mot kvinnliga förare skulle antalet dödsolyckor minska med 30%. Allt fler kvinnor köper bilar. Än så länge är dock de kvinnliga bilförsäljarna få. Ett av undantagen finns hos Saab i Karlstad. De tjejerna som ofta kommer in då, de är väl ja, kanske lite tuffare i sig då. Men de som då är lite osäkrare, och det gäller ju både tjejer och killar då, va? Kan väl ibland tycka att det är lättare att gå till mig då. De kanske känner att jag inte är lika säker och kan inte allt kanske lika bra som mina manliga kollegor och så vidare. Så att de känner att de kan, så att säga, prata på ett annat sätt utan att ha de här förkunskaperna då. Våra bilförsäljare har ju lite, jag ska inte säga dåligt rykte, men jag menar, du vet. Jo, det tycker jag faktiskt att de har. Så. Och i många fall är det väl välförtjänat kanske, men att jag tror att man håller på med en omdaning helt klart. Va? Och det är väl kanske där vi tjejer kommer in rätt mycket. När man är normalkund och ska välja, då väljer en automat med ABS. Här är Volvos kvinnliga referensgrupp. De ska tillvara ta kvinnors erfarenhet och syn på att köpa, bruka och äga bil. Det är kvinnor från 28 till 60 år med olika bakgrund och funktion inom företaget. Gruppen ska inte vara specialister utan vanliga kunder och bilförare. Och det viktigaste gruppen enligt de själva hittills åstadkommit
det är att de fått Volvo-ledningen att på allvar ta hänsyn till kvinnors syn på bilarna. Sen om du tar produkten som sådan rent fysiskt vad vi har gjort då, så har vi varit med och utvärderat designen då för 3 år sedan. Och påverkat, eller vi och andra har påverkat att den blir lite mjukare i formerna. Det har rattkrafterna då som har varit mycket viktiga för oss. Att män, de vill gärna köra då med mer muscles som vi säger. Och vi kvinnor vill ha en lättstyrd bil. Och 850-styrningen är då helt anpassad både för män och kvinnor. Så det har varit en väldigt viktig sak. Är det någonting som ni verkligen har fått strida för på 850 nu? Strider tycker jag är lite felaktigt ord egentligen. Vi har haft en diskussion och jag tycker att man har tagit oss på allvar. Sen har vi gjort påpekanden vad gäller märkning av motorrummet till exempel. Där vi tyckte att det var inte tillfyllelse så som det var då under ett visst stadium i utvecklingen. Men att nu är det tillfyllelse och nu förstår vi när man öppnar motorhuven att man ser vad som är menat för vad. Och nå den närmaste i bilen på ett enkelt sätt. Det är det viktigaste för mig som kund. Jag behöver inte gräva här bort igenom och knäna slår i, jag blir skitig och jag smutsar ner mig. Att man ska inte liksom behöva bli deprimerad av att se på motorrummet, utan det ska vara så här snyggt, stilt, rent och då är det roligare att öppna motorhuven också. Nu stänger vi. Då ser vi hur bilen ser ut. Just Volvo 850 som den här kvinnliga arbetsgruppen jobbat med, den var en av huvudkandidaterna till hederstiteln Årets bil i Europa. Ja, nu blev det istället Volkswagen Golf som kammade hem segern. Framför allt så vann den poäng på hög säkerhet. Den bedöms lika säker för de åkande som betydligt större och dyrare bilar. Tvåa blev Opel Astra som i många stycken kan jämföras med Golf, och inte minst när det gäller säkerheten. På tredje plats hamnade lite oväntat Citroën ZX. Och att Citroën hamnade så högt det beror sannolikt på att modellen inte är lika tekniskt avancerad som tidigare Citroën-modeller. Och det betyder på sikt lägre reparationskostnader. På en hedrande fjärde plats bland närmare 20 bilar hittar vi Volvo 850. Men kanske är ändå Volvo något av moralisk vinnare, eftersom ingen av årets kandidater hade så många tekniska nyheter som just Volvo. Bland annat då en tvärställd femcylindrig motor med 4 ventiler per cylinder. Sidokrockskyddet SIPS som är unikt och delta bakaxeln som förenar den stela bakaxelns fina vägegenskaper med komforten i den delade. Och sist i omröstningen hamnade den här bilen, det sydkoreanska Hyundai Elantra. Anledningen till den magra poängskörden, ja, den är i första hand att Hyundai bygger på redan tidigare känd teknik och därmed ansågs den inte särskilt ny som bil. Men frågan blir då, vågar man köpa en bil som ändå är så här pass okänd i Sverige? Ja, det kan man naturligtvis undra. Jag skulle vilja vända på steken och säga så här, att svaret kan varken bli ja eller nej, i varje fall inte entydigt. Och det beror på att ekonomiskt så kan det här kanske vara ett litet vågspel. Hyundai är ju ett nytt märke på marknaden och man får nog räkna med att andrahandsvärdet inte är i klass med konkurrenterna. Men däremot som bil så är den faktiskt riktigt intressant. Ja, vi börjar väl som vanligt och lastar upp bilen till maxlast och sen ut i undanmanöverbanan. Och här kör vi in med 60 och full last. Ja, det går fint, inga som helst problem, och därför ökar vi till 70. Men ja, det där blir lite väl yviga slängar och i den här farten är det absolut inte godkänt med det uppträdande. På våran sträcka i skogen med halt rullgrus så går det faktiskt bättre än i undanmanöverbanan. På det här hala underlaget är faktiskt Elantran mycket mer stabil och lyder väldigt snällt vad föraren vill att bilen ska göra. Den fina stabiliteten, det bådar också gott för fint uppförande på svenska vintervägar. Och det hade man väl kanske inte väntat sig av en sydkorean. Faktum är att Elantran är väldigt körsnäll och helt i klass med de bästa konkurrenterna på det här underlaget. Förarmiljön är ganska tilltalande och man sitter riktigt bra i de lagom skålade stolarna.
Instrumentering och reglage är lika bra gjorda som på västerländska bilar, men den här fina italienska träratten är förstås inte standard. Utrymmet i baksätet är också riktigt bra, enda anmärkningen är väl att sittdynan är i kortaste laget. Elantran är en sedanmodell, men ändå så öppnar bakluckan riktigt högt. Tre stora och en liten väska går in, maxlasten är 400 kg och släpvagnsvikten 1250. Kupéutrymmen är väl ganska normala för den här stora småbilsklassen, ungefär som Golf. Det gula det är huvudutrymmet bak som är något begränsat. Men för Hyundais del så är benutrymmet bak mycket bra. Men då ska man också komma ihåg att framstolarna inte kan justeras särskilt långt tillbaka. Ja, därmed så är det väl dags att sammanfatta under avdelningen i trafik. Och där tycker vi att det blir tre rattar. Elantran är körsnäll, den har bra utrymmen och den hänger väl med konkurrenter som Golf och Astra. Och därför blir det också samma antal rattar. Den som har väntat sig att hitta eventuella tekniska underligheter bara för att den här bilen är tillverkad i Sydkorea, ja, den blir ganska besviken. Börjar vi här i framvagnen så kan vi konstatera att det här är precis som det ser ut på västerländska bilar. Fjäderben och en undre bärarm, tvärställd motor och framhjulsdrift. Och här finns faktiskt till och med en liten finess. Här ligger nämligen en motorbalk som ger ett väldigt bra skydd för motorn underifrån. Sen kan man kanske undra det här med rostskydd. Kan de verkligen rostskydda bort i Korea? Ja, faktiskt. De har fått hjälp av svensk expertis. Så den här bilen är vaxbehandlad. Dessutom så har den fått ett PVC-lager som skyddar mot slitskador underifrån, så att jag tror nog att det kommer att hålla rätt väl. Tanken har man också lärt sig att den ska ligga placerad här långt in i bilen, framför bakaxeln. Här är väl kanske inte så bra, en bit av avgassystemet går ganska lågt och den har till och med fått sig en snyting här, men det får man väl acceptera. Bakvagnen, ja, den är faktiskt också, ska vi säga, en slags kopia av västerländska bilar. Det är en halvstel axel, en slags torsionsaxel som kan vrida sig lite grann samtidigt som den har den stela bakaxelns fördelar när det gäller köregenskaper. Så inte är det några tekniska konstigheter på Honda inte. Nej, det måste vara, men på skakbanan så hänger den ändå inte riktigt med. Titta här hur bakhjulet hoppar i luften. Torsionsaxeln klarar inte det här. Det blir för mycket skutt. Motorn är i grund samma som i Mitsubishi Colt och Lancer och den är på 1600 kubik och ger 114 hästkrafter. Det är en fullt modern motorkonstruktion som har fyra ventiler per cylinder och elektronisk insprutningssystem för bensinen. Ja, vad säger vi då om Elantran tekniskt sett? Två rattar, det blir det. Och konstruktionen är ju inte särskilt märkvärdig, i varje fall inte mer avancerad än konkurrenterna. Och därmed så går vi över till ekonomi. Hyundai Elantra kostar idag 104 200 kronor, varken mer eller mindre. Den finns nämligen som bara en enda modell, en enda karossutformning med ett enda utrustningspaket och det kostar alltså 104 och 2, punkt slut. Ja, den går förstås att få med automatlåda för 5 000 kronor extra. Bensinförbrukningen vid blandad körning enligt Konsumentverkets riktlinjer är 0,77 och det är inte så tokigt. Det ger en bensinkostnad för 1500 mil på ett år på lite drygt 7000 kronor. Och det är väl rätt hyggligt det. Lite 5 oktan blyfri ska det vara. Service och reparationskostnaderna är mycket låga. En 1000 mil service kostar faktiskt bara 500 kronor inklusive material och moms. Och reservdelspriserna ligger ungefär 20% lägre än för de flesta konkurrenterna. Så det ekonomiska problemet är inte reservdelar och service. Snarare så är det andrahandsvärde som troligen sjunker kraftigt det första året, kanske upp mot 45%. Mest lönsamt blir det därför att behålla en Hyundai under minst 3 år. För ekonomi då blir det bara 2 rattar. Det är det tveksamma andrahandsvärde som är anledningen. Bortsett från det så är Elantran billig att äga. Så här ser Hyundai ut i en frontalkrock. Elantran klarar idag alla gällande bestämmelser för krockar, men den saknar exempelvis balkar i dörrarna. Inredningen får i alla fall godkänt ur säkerhetssynpunkt med bra heltäckande paneler. Och för baksätespassagerarna är det inte så tokigt heller. Inga vassa kanter eller balkar i stolsryggen som kan skada. Men däremot så saknas det nackskydd helt och hållet bak och det är dåligt på en modern bil. Och huvudutrymmet är väl också något begränsat. En barnstol går lätt att montera fram.
Men genom vindrutans skarpa lutning bakåt så är stolens överkant mycket nära rutan. På miljösidan är det väl lite si och så. Utsläppsvärdena för avgaserna är dock ovanligt låga. Men när det gäller bilens tillverkning och återanvändning så är det inte särskilt bra. Det mesta av den här bilen blir en dag skrot och kommer inte återanvändas. För säkerhet och miljö blir det därför bara en enda ratt. Elantran klarar dagens krav, men mera är det inte, och det är svagt. Många av konkurrenterna är betydligt mer säkra och mer miljöanpassade. Och så ska det handla om utrustning och garantier. Utrustningen, ja, den är faktiskt riktigt fin och omfattande. För det första så kan vi väl notera att stolarna kan ställas om på en rad olika sätt. Man kan justera höjden på stolen i framkant på det här viset. Och man kan också fälla ryggstödet precis som man vill. Ja, det är väl inte så märkvärdigt i och för sig. Men märkvärdigt i alla fall att den har servostyrningsstandard, och det är ju trevligt. Och givetvis så kan man också justera ratten i höjdled på det här viset. Sen finns en sån liten trivselfaktor som fönsterhissar. Elfönsterhissar här framme. Och det finns också ett centrallås. Och dessutom så kan man öppna bagageluckan inifrån, men också utifrån, och det är bra. Och elfönsterhissar, jo då, det hittar vi också för baksätespassagerarna. Det är riktigt lyxigt och lite ovanligt i den här bilstorleken. Radio och bandspelare är faktiskt också standard, och det här är också en liten kul detalj, en burkhållare. Det finns också ett fack för parkeringskronor, och det är ju rätt praktiskt. Och för en gångs skull så är faktiskt instruktionsboken för en sån här liten bil både redig och lättläst. Garantierna för Honda Elantra är ovanligt generösa. 3 års vagnskada, 3 års fabriksgaranti eller 10 000 mil som följer bilen. 6 års rostskydd, och det lär väl knappast behövas eftersom 72% av karossen faktiskt är galvad. Till detta 3 års avbrottsförsäkring om bilen skulle ge upp längs vägen. Är du mer än 5 mil hemifrån blir du helt kostnadsfritt hjälpt och bilen reparerar gratis. Därför så tycker vi nog att garantierna och utrustningen är bra, och det blir 3 rattar. Det är ett högre betyg än vad både Volkswagen Golf och Astra har fått. Och totalt så ger det Hyundai 11 rattar. Inget toppbetyg, men heller ingen bottennotering. Ford försöker komma in på sportvagnsmarknaden. Inte helt av egen kraft, utan med hjälp av Mazda. Det ska ske med modellen Probe som byggs av Mazda i USA. Sportcupén ska kosta 208 000 när den börjar säljas på nyåret. Och under huven där sitter en 2,2 liters 4 med turbo. Närmaste konkurrenter är Mazda MX3, Opel Calibra och Toyota Celica. Och så säger vi grattis till Nissan som fått en internationell utmärkelse för sitt genombrott på batterisidan, som Trafikmagasinet berättade om tidigare i höst. För sitt elbilsprojekt FEV har Nissan tagit fram ett batteri som kan snabbladdas på 15 minuter. Ett steg närmare den avgasfria bilen, ja, så lyder motiveringen från den amerikanska tidskriften Popular Science som delade ut det här priset. 3 bilar heter vår populära tävling där det gäller att identifiera bilmärken, och riktigt svårt var det i förra omgången. Här är facit. Vi har förstås dragit 10 vinnare. Namnen kommer i slutet av programmet. Och så är det dags för grand final. Och om det var svårt i förra omgången så är det ingenting emot vad det ska bli nu.
Ja, klarar du det här så är tävlingsadressen 3 bilar 79118 i Falun. Och priserna, de består av trafikmagasinsklockor, trafikmagasinströjor och trafikmagasinsmössor. Så ska det handla om en bil som gick till historien som århundradets fiasko i USA. Bilen jag tänker på, ja, det är Ford Edsel. Deep in the North Dakota prairie lies a field of rusting metal and broken dreams. It is home to the world's biggest collection of America's most maligned automobile. How many Edsels do you have? 152. Leroy Walker acquires old Edsels the way other people collect coins. This 58 Pacer, which is a top-of-the-line, small-bodied Edsel, four-door. He first took a liking to Ford's famous flop in his job as a junkyard mechanic. I'm gonna get my gas line loose. Leroy noticed that old Edsels, despite their reputation as lemons, lasted just as long as cars held in higher regard. You see that they lasted 10, 12 years, which you look around at your competition, they didn't last any longer. They'll know you've arrived when you drive up in the 1958 Edsel. The Edsel, named for Henry Ford's son, arrived to fanfare. This is the Edsel. Only to exit in disgrace 2 years later. Buyers hated the name, the car was priced too high, and Ford's promise, the Edsel, unlike any other car you've ever seen, became a national gag. The grill made people laugh. The jokes came out where it looks like the Oldsmobile sucking a lemon. A lot of people called it a horse collar grill. Some people thought that it looks like a toilet bowl, seat cover. But Leroy Walker may get the last laugh. His 58 Edsel convertible, costing $4,500 new, is worth $40,000 now. And it rides like a cream puff, not a lemon. Oh, I get offers every time I drive it. You might think Edsel owners would be lonely, but they have a club with 1,500 members. It was founded by Edsel Henry Ford, so named because his father admired Henry Ford of Detroit, though they are not related. This 1959 Edsel that I bought in Lorain, Ohio for $2,250 has 124,000 miles on it and still runs like a top. I liked it because it had my name all over it. The Edsel was pronounced dead more than 30 years ago, and it has become a synonym for failure. But as long as Leroy Walker and friends are around, the Edsel will never see the end of the road. How long are you going to drive an Edsel? As long as I can carry a driver's license and hold the steering wheel in my hand. Edsel, från fiasko till samlarbil på ålderns höst. Ja, men det här så är trafikmagasinet slut. Om 2 veckor är vi tillbaks igen. Och då ska vi bland mycket annat besöka ett raggargäng i Japan. Något vi knappast trodde existerade innan vi besökte hamnkvarteren i Yokohama en lördagkväll för några veckor sedan. Och förutom japanska raggare så blir det test av bästsäljaren Ford Escort och mycket annat i Trafikmagasinet om 2 veckor. Tack för mig. Hallå där, gillar du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.